En tuff hård kamp fick vi se i Skandinavium ikväll. Robert, hur skulle du vilja summera kvällens match? Ja, det är väl en typisk Frölunda-match som det har sett ut sista åren när vi mötte dem. Det är, som du säger, det är mycket kamp och mycket dueller och inte så mycket spela hockey, utan det är upp till var och en att vinna sina kamper. Den som vinner mest kamper vinner också oftast matchen, och det tycker jag väl speglar matchen idag också, tyvärr. Ja, det är Frölunda som går segrande ur kvällens match. Vad är det som gör att de tar med sig 3 poäng här ikväll? Ja, nej, men det är just det jag sa. Jag tycker de vinner mer duell än oss, särskilt framför deras mål där jag tycker det låg väldigt mycket puckar och dansade där vi kunde skickat in mer puckar, varit lite hungriga och fått något mer mål. Så det är väl en stor anledning, tycker jag. Men överlag så vann de mer duell än oss. Det ska tyvärr inte få hända. Det vet vi om när vi kommer hit, särskilt i Skandinavium, så är ju det signumet. Så att vi borde varit väl förberedda. Och för egen del så gjorde du ikväll din 500 SHL-match. Stort grattis! Tack! Ja, nej, det känns ju kul såklart. Men givetvis så hade det varit roligare med en vinst. Det säger sig själv. Av de här 500 matcherna, finns det något minne som ligger dig allra närmast? Nej, jag vet. Alltså det är ju klart, det är bara att säga... nu vet jag inte ens hur slutspelsmatcherna räknas kanske. Men SM-gulden såklart, de kanske inte räknas in. Men grundseriematcher är det svårt att säga så här på rak amba. Och nästa match i karriären blir på torsdag. Då är det 25-årsjubileum som väntar i Vida Arena. Ja, nej, det ska bli kul. Nu har vi ju detta som tändvätska också. Jag får komma hem och spela den här matchen. Förlusten får vi ta med oss som tändvätska och åka hem och fira 25-årsjubileumet och förhoppningsvis göra en bra match och ta 3 poäng. Ja, vad kommer ni ta med er när ni då kommer att ställas mot Brynäs? Ja, nej, men att vi sist fick vi se hur det kan se ut när vi spelar bra, när vi är påkopplade, när vi spelar som vi ska och vill. Och idag så visst, vi gör en hel del bra saker, men det handlar mycket om kamper också och vinna sina dueller. Det är det vi får ta till med oss från den här matchen och se tillbaka från förra också, att vi såg att det vi kan och det ska vi studsa tillbaka direkt. Tack så mycket, Robert, för att du stannade till. Tack.